Det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lik förbannat i Hudiksvall. Ja, Bennet, nu ska vi ut igen. Och så ska vi åka runt i Sverige och spela. Vad trevligt det blir. Ja, mycket trevligt. Vad heter föreställningen? Greatest Hits heter det. Det tyder på att vi ska spela kanske lite gamla godingar. Mm. Kanske Faster Aina som är vår största hit. Ja. Och så blir det sång och ljug och prat och piano. Mm. Ja, men vi syns. Vi ses. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på någon vis lik förbannat i Hudiksvall i bästa fall.